Andreas står här nu och vi ska alltså sätta upp extra miljonen. Det väljer du att göra precis där på 100 000 kronors fältet. Yes. Andreas, varmt välkommen till Bingolotto. Tack så mycket. Det kunde funnits tråkigare förutsättningar för ett sånt här möte. Absolut. Du, kan inte du berätta? Du är här i egenskap av ombud för två personer. Ja, jag är här för att spela för min mamma och pappa, ja. Tina och Bengt. Tina och Bengt? Yes. Vart sitter de någonstans nu? De sitter i Uppsala. Och de har gått där? Det gör de. Kanske ätit och sådär? Det hoppas jag att de har gjort. Hur har det varit nu under den här tiden? Har du träffat dina föräldrar eller har ni liksom hållit avstånd? Eller? Jag har hållit ganska mycket avstånd. Ja. Har ni klarat er? Vi har klarat oss än så länge. Vad skönt, vad skönt. Du, vad gör du annars när du är ute och jobbar? Jag jobbar i byggbranschen. Ja. Är det något som du har fått av din pappa eller mamma? Eller? Nej. Nej. Och vad gjorde de då? Pappa jobbar som tryckare och mamma jobbar på hotell. Ja. Och nu är de pensionärer, har jag förstått. Pensionärer, precis. Ja. Så det här blir ett härligt tillskott oavsett vad det blir. Absolut. Var de nervösa över att skicka dig hit? Det tror jag inte. Nej, litar de på dig nu att du fixar det här? Vi hoppas det. Så du får inte skäll när du kommer hem här nu? Vi får hoppas att jag klarar med. Det är bra det du. Det här kommer ju gå till på ett väldigt spännande sätt. Jag kommer titta in i kameran nu och starta hjulet. Och sen så är det upp till dig. Yes. Okej. Okay. Nu så startar vi hjulet. Andreas, det är ju som så här nu då, att det är du som väljer. Jajamän. När du stoppar, om du har någon taktik eller om du har något annat sätt att göra det. Du har ju också satt ut en extra miljon på fält nummer 20 där, 100 000. Jajamän. Det vet vi om. Och från och med nu, och jag ser att du gör det beredd också, Jajamän. Du är taggad där nu. Från och med nu så får du alltså stanna precis när du vill. Du var snabb på avtryckan. Ja, på det. Det här blir ju härligt. Vi får hjälp av våran lumberkör. Vi får hjälp av alla i studion. Känns det nervöst nu? Absolut. Är det lite dunk eller? Det är väldigt nervöst. Lite dunk är det allt. Den går förbi 3 miljoner, men det är ju bara bra saker nu som kan komma. Och det är ju helt otroligt! Herregud! Ja, 1 miljon! Fantastiskt! Kan, tack snälla! Andreas, vi hoppar lite nu. Ja, hoppar nu, hoppar! Ja, underbart! Stort grattis också till, såklart till Bengt och Tina. Ska du hälsa någonting till dem? Jättegrattis! Ja.